ordning, har ingen aning, jag kan inte räkna. Och ingen av er andra har absolut ingen aning. Men spelar ingen roll. Jag tycker vi hyllar födelsedagsbarnet då, på hennes dag. Men vi ändå är här tillsammans. Så att föreslå ett fyrfaldigt lever för födelsedagsbarnet. Håller du? Ja. Jag må leva, jag må leva ut i hundra år. Jag viska och leva, jag viska och leva, jag viska och leva ut i hundra år. Som sagt ett antal år, det är, någon har sagt att det är 45, jag vet inte riktigt. Och jag har firat alla mina somrar här på Solliden och på Öland. Det är en fantastisk plats på många sätt, men för mig är det en väldigt fin och speciell plats. Jag älskar Öland och utan Öland är det inte sommar för mig. Please look this way. Thank you very much. Thank you.